Reskill handlar om att ta hand om onödigt fruktsvinn och göra coola produkter på det. Det slängs för mycket frukt och grönsaker i onödan. Tittar man globalt så är det ungefär 30% av allt som odlas, vilket är helt tokigt i sig. Så vi tar in den här frukten, vi tar ut det som inte är bra, vi sparar det som är helt fantastiskt och så gör vi juice i läckra varianter. Vi har någonstans 15 människor som lever av någonting idag som innan bara slängdes iväg. Det brukar jag tänka på. Det är en ganska häftig tanke. Anledningen till att vi har växt så kraftigt som vi har gjort tror jag i huvudsak är att dels för att vi har haft väldigt mycket medvind, om man ska vara väldigt ärlig, för att det är trendigt med hållbarhet, miljö, matsvinn, det är sånt som är i ropet. Men sen har vi också haft liksom ett hungrigt, framåtlutat entreprenörskap som har liksom genomsyrat hela vår verksamhet. Och det tror jag har gjort väldigt, väldigt mycket. Tack vare det goda samarbetet med Nordea Finans så har vi lyckats få till en leasing på en ny tappningslina som gör det att vi kan alltså öka vår produktivitet. Vi kan öka automatiseringsgraden, vi kan bygga bort riskmoment för medarbetarna. Vi kan få igenom vår process, det vill säga att flytta flaskorna från en pall genom en maskin, fylla den, kapsulera den, etikettera den och sen packa den på ett väldigt effektivt sätt. Sen är det så att och flaskan håller på att ramla, tror jag. Den lutar framåt. Inte. Jag räddar den. I framtiden, nu när vi har kapat fruits, så finns det egentligen inga gränser för vilka produkter eller resurser vi kan rädda.